Hej. Idag ska vi gå ut forska i skog. Och det var pappa som hittade den med paramotorn. Och pappa hittade en drönare. Och det var Axel och jag och pappa och Filip och mamma som ska följa med. Hej, nu är vi på väg och vi som ska med, det kommer bli lite äventyr. Och stället som vi ska till nu ska vara uppe på bön. Och i en skog. Ni som tittar på det kommer bli spännande. Nu har vi svängt av från stora vägen. Och nu ska vi köra på lilla vägen ända fram till berget. Och vill ni se utomhus? Nu kör vi över en bro. Så man kan se Klämmingebadet. Eller ett bad. Ta Klämmingen i alla fall. Ja, det Klämmingen. Titta Axel ut nu mot Filips sida. Och där uppe är berget. Snart är vi framme! Snart är vi framme! Titta, ett övergivet hus! Eller? Nej, det är inget övergivet. Var det verkligen ett övergivet hus? Nu är vi framme. Hejdå. Och vi ska utforska berget. Och hejdå. Vi ses snart igen. Vad har du hittat då? Jag har hittat en tinne. Ja, den blir bra att ha när vi letar efter skatten. Ja, för jag hittade den. Den. Ja, vad bra. Är det en skattpinne? Nej. Det är en okej, okay. Och vi hade kämpat. Och till slut hittade vi drönaren. Och då ska vi visa. Oh. Här har vi drönaren. Den har säkert gått sönder, men här har vi under den och här har vi över den. Vi vet inte om den har gått sönder, men man vet inte. Och här har vi den. Här har vi massa sladdar. En svart och en vit och orange och röd finns det. Och tack vare Axel, för det var han som hittade den. Så hittade vi drönaren och nu har vi ätit klar fika. Och sen bullar. Filip, han luras lite med mössan här. Hej, nu har äventyret slutat och nu är hela familjen och Axel på att åka hem. Och hoppas ni tycker det är bra som har tittat på det. Och såklart, innan jag säger hej då så ska jag också göra så här. Hej då! Så, jag säger hej då.
Tack för det.